Vad en skugga. Känner jag inte. Jag kan spela in. 1, 2, 1, 2. Nej. Thank you.
Ja, där har vi hittat ljuset. Varmt välkomna hit till teaterstudio Lederman på Gästrikegatan 13 i Stockholm. En av våra favoritscener, en tillåtande scen där man kan göra precis vad som helst. Och svensk musik vår, vi är ju så glada över att vi kan livestreama den här festivalen. Vi är ju många som jobbar med festivalen och det är faktiskt så här att om man är inne på YouTube-kanalen eller på vår livestreaming-kanal så kan man live-chatta med vår tonsättare, redaktör. Han är också presentatör i Berwaldhallen. Han är redaktör för Sveriges Radio. Han är tonsättare, lärare vid Härnösands folkhögskola. David Saulesco. En applåd till David som sitter hemma. Som jag nämna några stycken till. Det är ju så att en sån här festival kan man inte göra på egen hand. Vi har Ulrika Ljungberg som också sitter vid datorn hemma och jobbar febrilt. Hon är vår kommunikatör och jobbar med grafisk design. Vi har vårt livestreaming-team här som är Johan E. Andersson från Kapellet. Och han har med sin assistent Elvira Lauter som står här. En applåd till det. Sen har vi en kille som sköter webbsidan och följer med och lägger upp nya konserter och uppdaterar precis hela tiden. En av våra främsta tonsättare här i landet, Henrik Strindberg. Sen har vi Kajsa Lindgren, också en tonsättare, som sitter och spelar in hela konserten. För vi dokumenterar den även i ljud. Sen har vi en fotograf som smyger omkring här som heter Adam Wrafter. Och vi har en illustratör som sitter här som heter Jenny Söpp. Och Jenny... Vad som är lite kul. Jenny sitter alltså och live-illustrerar festivalen. Och samtidigt så pågår det en utställning i ett galleri på Roslagsgatan 21 i Stockholm. Där man faktiskt kan gå och titta på de här illustrationerna. Så när ni är ute på promenad, ni som är i Stockholm, när ni är ute på promenad, gå förbi Roslagsgatan. Är det inte öppet så tror jag man kan titta in i fönstret till och med och se de här illustrationerna. Så att det är ju mycket som pågår samtidigt. Och sedan vill jag också säga ett stort hjärtligt tack till mina kollegor i Stockholms saxofonkvartett som är huvudman för festivalen. Det är Linn Persson, Mattias Karlsson Björnstad och Leif Karlborg. Ett varmt tack till er alla. Nu har jag den stora äran att få presentera de viktigaste av alla här. De som ska spela, tonsättarna och musikerna. Det är ju så här att Svensk Musikvår är en konstnärsdriven festival. Och det visar vi på många sätt. Bland annat så kommer Karin alldeles fram hit och ska berätta lite om vad hon ska spela. Vi har Kent Olofsson som sitter uppe här och som sköter ljudet. Kent är också tonsättare och jobbar på musikhögskolan i Malmö som lärare i komposition. Karin, ska vi inte ge Karin Hellqvist en stor varm applåd? Karin, du är ju... kanske en av våra flitigaste deltagare på musikersidan här i Svensk Musikvår. Vi är så glada att du är här. Och vi toppar den här konserten genom att du ska göra en solokonsert, eller hur? Ja, det var kanske oväntat för två dagar sedan. Ja. Men så blir det ibland. Ja. Jag skulle ha haft en kollega här som bor i Bryssel. Det blev svårt av förklarliga skäl, men vi fick sada om det. Och nu blir det ett soloprogram. Mm. Det blir helt fantastiskt. Jag har lyssnat på genrepet och det kommer att bli en magisk upplevelse. Du kommer att spela fyra stycken, va? Mm. Det stämmer. Det är det första stycket är skrivet av Malin Bong.
kanske heter När korpen vitnar. Stycket är baserat på en medeltida ballad som handlar om unge Sven i Rosengård. Han har varit med i ett slagsmål och varit med då hans bror har blivit dödad. Och han tvingas därför fly från landet. Hans förtvivlade mor frågar innan han åker, när kommer du tillbaka? Varpå han då svarar, jag kommer tillbaka när gråsten flyter, när fjädern sjunker eller när korpen vitnar. Så stycket är baserat på den här dramatiska dialogen mellan Sven och hans mor. Och efter det stycket så är det ett annat stycke av en god vän till mig, Jenny Hettne. Det är ett stycke för fiol och tejp. Jenny skrev det här när hennes lilla dotter var nyfödd. Hon är inte så liten längre, det här var skrivet 2012. Och Eila låg och sov och stycket heter därför While She Was Dreaming. Och sen kommer det ett stycke av Eivind Bune, ett kort stycke som är en sats ur en svit som heter City Silence. Den här heter Mysterioso, den här satsen. Och sist så är det ett stycke av Mike Ronuski. Han och jag träffades på ett residens på Madeira för några år sedan. Han jobbar mycket med field recordings. Och på Madeira så är ju havet alltid närvarande, var man är nästan. Så det här stycket skrev han då för fiol och havet. Fantastiskt. Får jag bara fråga dig, kommer det att bli applåder emellan? Eller hur tänker du framföra stycket? Jag tänkte att de kommer flyta i varann lite grann här. Mm. Kommer man att höra när det blir nytt stycke? Ja, man kommer nog förstå, för varannat verk har en bandstämma som startar i högtalarna. Så vi börjar akustiskt, det blir elektroakustiskt också. Och vill man uppdatera sitt minne lite grann så kan man titta på programmet på Svensk Musikvårds hemsida, svenskmusikvar.se, under program. Där står ju alla titlar och tonsättarnamn, så där kan man då förkovra sig vidare. Men nu ska jag sluta och snacka. Karin, du är så välkommen. Det ska bli så kul att höra dig spela. Varsågod.
fantastiska Karin Hellqvist. Helt vilken upplevelse att sitta här och lyssna. Nu är det så här att livechatten är igång, och vill ni chatta med David Saulesco som sitter, tror jag, uppe i Härnösand och svara på frågor, så får ni jättegärna göra det. Och det kommer vara igång hela kvällen, och efter sista konserten idag kommer den också att fortsätta ungefär 30 minuter, så att ni kan fortsätta ställa frågor och ja, passa på att ställa frågor till musiker och tonsättare, så ska vi försöka svara efter bästa förmåga. Klockan 20.45 så börjar vi nästa konsert här, och det blir med musiker ur kammarensemblen. Och då hoppas jag att ni fortsätter att titta. Ni är välkomna tillbaka, alltså 20.45. Tack så mycket!